Hallå allihopa och välkomna till dagens film. Det här är en Valmet 805 och nu är det så att jag har utlovat lite specialavsnitt om fordonen och bilarna och så vidare jag har på gården. Och nu när vi har passerat 4000 prenumeranter, alltså det är helt fantastiskt. Tack alla som prenumererar och jag ser ju på statistiken att det är många som inte prenumererar som kollar på filmerna. Och det är ju jätteroligt. Men det är en del som tror att det kanske kostar att prenumerera. Men det gör det inte. När man är prenumerant så då har man ju ett konto i Google eller på YouTube. Och när man väljer att prenumerera på en kanal så får man upp deras filmer i sitt flöde kan man säga. Så man inte missar kommande filmer. Det går även att lägga in aviseringar så att man kan få en notis om det så att din favorit-youtuber har lagt upp något nytt på nätet. Alltså, tack alla som prenumererar. Fantastiskt roligt. Och tack alla som kollar på filmen också då. Som sagt var, Valmet 805. Hur kommer det sig att vi skaffar en Valmet 805? Ja. Vi hade ju våran Ford 5000 och körde med i skogen och den hade ju tvåhjulsdrift och det blev ganska jobbigt att sitta och köra kranen och man fick sitta lite på antingen snett i traktorn på sitsen eller så fick man stå på knäna på sitsen och det blev ganska jobbigt i längden. Och sen hytten, den var ju inte sådär jättegod värme i om man säger så. Så jag har drömt ganska länge om att skaffa en nyare traktor. Eller en skotare. Vi var och kollade på några skotare, men det är ju rätt stora maskiner och valet föll till slut i alla fall på en Valmet 805 som vi trillade på. Vi köpte den av en handlare i Sösdala. Väldigt trevlig säljare där. Och den här kommer från Danmark från början. Det är alltså en 88. Och den har renoverats i motorn en gång. Det har gått några tusen timmar sedan dess. Och den kanske upplevs som lite stor för de flesta. Man säger att det är bättre med en 705. Men 705 ska vara lika stor som den här enligt vad jag har hört i alla fall. Så 705 och 805 har i princip, det är samma kaross. Rätta mig gärna om jag har fel, men det var jag har fått höra i alla fall. Den gamla traktorn var ju tvåhjulsdriven. Så att köra med den här traktorn, det är ju ett sånt enormt lyft. Tar sig ju fram på ett helt annat vis och nu har vi piggkedjor bak på den. Vi fick ju rekommendation om att köpa kedjor fram också. Men som vi kör hittills i alla fall så har det funkat väldigt bra med kedjor bara på den bakre axeln. Vi fick även tipset och jättekul med all respons på. Vi hade ju någon film där vi körde i skogen och just det här med fyrhjulsdriften. Och de flesta som skrev i den här tråden, de använde ju fyrhjulsdriften i princip så fort de kom ut i skogen utanför de skogsvägarna så att säga. Vi körde på det hela säsongen och det funkade ju väldigt bra. Om man jämför den här och 705 så av vad jag har hört så och sett när man kollade i handboken så verkade det som att 705 har en lite annorlunda backväxel om man säger så. För jag tror att den hade en krypväxel. Enligt manualen där så ska denna gå med 5,3 km i timmen när man backar. Och jag kan uppleva att det är lite fort när man kör i skogen. Eller när man ska backa det lite knixigt. Så man får hålla på och waila på kopplingen. Och det sliter ju på kopplingen i sådana lägen. Men 705, det verkar som att den har en krypväxel.
Och för det, jag tror den, om den gick 5,1 eller 5 km i timmen på vanlig växel och sen 4 med krypväxeln då. Så det är väl en sak som skiljer då. Sen har jag fått frågan om det här. Varför det står specialen. Det säljaren sa i alla fall, det var att det var för att denna var utrustad med AC från början. Sen vet jag inte om det stämmer. Jag har inte hittat någon mer information om just definitionen special. Vad det innebar. Men det är i alla fall bortplockat tyvärr på den här maskinen då. Det plockades väl bort i samband med att de donade med motorn. Det är lite synd. Men vi kör ju mest på vintern så AC:n är ju inte en dealbreaker för oss. Hytten här inne, den känns väldigt rymlig. Och ett av de här absoluta kraven som vi hade, det var ju att ha en vändbar sits. Just för att slippa få ryggproblem och hålla på och sitta väldigt dumt. För det blir rätt många timmar när man kör. Det är ju riktigt gott att kunna vrida på och sitta så här och kunna sitta. Nu sitter jag brukar sitta lite snett så här. Men det går även att ha den helt runt om så här. Jag har trasslat in armstödet. Nej, så den här vändbara sitsen är ju guld värd. Och kunna flytta runt så. Det är lite småtrångt, men hellre är det än att inte kunna vrida på den överhuvudtaget. Det har funkat väldigt bra. Vi är ju inga traktorexperter, så jag vet att det finns många här som har mycket bättre koll än vad jag har. Så säger jag något tokigt eller om jag har missat något viktigt, så passa på att skriva det i så fall. Något som jag har plockat bort på den här maskinen, det är framskärmarna. Och sen har jag även plockat bort jordbruksdraget då. Så, men det är grejer jag har kvar, så det kan man ju sätta på igen då. Något som jag har letat lite efter, det är ju frontvikter, men de är ganska dyra. Alltså, jag har faktiskt inte slått till på det. Och det har gått så pass bra när vi kör till skogen. Det är väl egentligen vid något tillfälle när det har, när vi skulle ta upp oss för en ganska rejäl slänt så här och sen blev det en väg direkt efter. Då kändes det som att det var lite lätt i framvagnen då. Men det beror ju lite på hur mycket last man har på kärran också. Ska vi ta en kik på den här sidan då. Har man autokontrollprylar så sitter det något här uppe med då. Men den här har ju inte det. Om vi börjar framifrån här så har vi ju, här har vi växelspaken. Och här har vi då låg och hög och även reglage då för man ska backa. Och sen har vi då elektronisk överväxel också här. Handgas. Ja, det blir inga konstigheter. Det här funkar med snabbväxel eller vad man nu ska kalla det. Detta sköter nivån på lyften bak. Här är ju styrning utav hydrauluttagen då. Och nu har vi gjort så här, så den här svänger vi kärran på. Men man kan inte köra denna och den samtidigt här, så vi har tryckt på kärran. Så man får, vi har gjort en sån här grej som när man ska köra kärran. Eller rätt sagt förra ägaren har gjort den. Jag vet inte, hur har ni löst det i era traktorer där? Gör ni också något liknande? Men då i det här läget så kan man köra kärran. Och kranen då. Och ska man svänga kärran. Så får man göra så här då. Sen här vid så har vi livsspärren. Om man vill mata in den. Och här om man ska aktivera kraftuttaget med. Här bak. Drar man upp den så fäller man i fyrhjulsdriften. Här bak så är det väl egentligen hastigheten på höj och sänkning här. Detta är någon form av dragkraftsreglering. Det är väl om man plöjer och donar. Så fördelar den. Jag antar att den fördelar mellan fram- och bakhjulen här. Den ska vara framåt. Om man inte använder den här dragkraftsregleringen då. Sen här är jag lite glad för kraftuttaget då.
Inga märkvärdiga grejer. Men jag satt på lappar på dem så man har koll på det i alla fall. Det är alltid gött med lite märkning så. Instrumentpanelen ser ut så här. I och med att man huvudströmbrytare så klockan är ju ingenting man har större nytta av egentligen. Här är parkeringsljus och vanligt ljus då. Och sen är det arbetsbelysning fram och bak. Saftblandare. Och här är då fläktreglage och värmereglagen. Sen är det blinkers och helljus. Det finns radio. Lite högtalare. Sen antar jag att här uppe har suttit något AC kanske. Eller luftreglage ut om man hade AC. Eller vad säger ni? Vad har det varit där? Här nere har du parkeringsbromsen med. Finns det dåligt här kanske? Ja, här är sån sol. Solgardin. Om man vill vara cool. Och solgardinen. Oj. Fäller man upp så. Man ser så himla bra ut när man kör den här traktorn. Man har koll på vägen framför. För det är ju just när det är stubbar och man ska köra fram så är det ju riktigt gött att kunna se väldigt bra. För det är framför traktorn. Så väldigt tacksamt att ha så stora rutor. Så. En nackdel kan väl vara att det sitter lite filter här som är ganska utsatt. Så man får ha lite koll här så man inte kör sönder i skogen. Vi saknar tyvärr hasplåt. Det hade varit nice. För... Det är inte så lysande och köra sönder de grejerna. Ni så tankens bottenplugg är långt ner med så man inte ni ser den. Där vi. Det är inte så kul att köra av. Då tävlar man diesel. Tanken är på 180 liter. Det är ganska smidigt att plocka av motorplåtar och sånt här. Ja, så här ser det ut. Man kan ju även lossa. Här. Ja, här har vi lilla snigen. En Schweizer turbo. Den är ju som sagt var fyrcylindrig. Motorvärmare. Sen har vi, där kollar man oljan. Här fyller man på olja. Ja, vi kör ju bara med hitchkroken så jag har ju tagit bort jordbruksdraget här. Och här är ju min, ja jag har ju byggt själva fästet till ventilpaketet då. Så jag svetsade ihop lite fyrkantsprofiler. Och så satte det, så det är väldigt lätt att lyfta dit. Jag har med det här när vi sätter på kärrorna där i någon av filmerna här. Här är då hydrauluttagen och jag gick ju igenom det inne i kupén där så ja, det är väl inte mycket mer att säga här. Vi använder ju inte kraftuttagen överhuvudtaget så vi får se om vi skaffar något tillbehör. Betesputsen vill jag knappt köra bakom denna för det sprätter ju runt massa sten och sånt. Jag vill inte skjuta sönder några rutor eller så på denna. Men det kör man även med den gamla traktorn. Här kollar man hydrauloljan. Man lyfter på den. Jag hade tänkt att jag ska byta ut de här till leddar. Men jag har inte blivit av ännu. Det är sådana här projekt som roliga projekt att göra. Men inte så högprioriterade. Men... En vacker dag.
Och då får ni se då. Jag kommer naturligtvis att filma det. Ja, det gäller ju även arbetsbelysningen fram där. Och sen har jag sett att det finns till och med speciallampor, sådana leddar för att byta ut den här med. Men jag vet inte, vi får se. Det är väl arbetsbelysningen som man har mest nytta av. Och ha LED lyser mer och drar mindre ström. Och däcken vi har på då, det är 13628 fram och 16938 bak. Har jag missat någonting som är kul att nämna om de här, så skriv gärna en kommentar här nere, så kan jag göra en liten kompletteringsfilm på det i så fall. Så jag gör så bra reklam för den här gamla 805 som möjligt. Är det något jag missat? Och är det något jag måste tänka på? Något bra tips? Eller om ni har någon utrustning till de här som man bara måste ha. Jag skulle ju vilja ha en hasplåt under. Så är det någon som har en sån liggande, så hojta gärna till. Och likadant med frontvikter. Och sen om någon har lite små detaljer, så typ ventilationsgallren har jag efterfrågat i någon annan film. Så hojta gärna till. Jag har inte varit på någon traktorskrot i sommar. Det är lite dålig stil. Men jag hade tänkt att jag skulle åka ner till Holm och kika. Men nej, det har inte blivit av ännu. Ratten kan man ju justera också. Typ fälla undan när man ska ut eller så. Det var allt för den här filmen. Stort tack för att ni har tagit er tid och kollat på den. Och glöm inte att prenumerera, ni som inte gör det redan. Så ska vi fortsätta och filma lite roliga saker till kanalen. Jag har ganska mycket på gång framöver som kan vara lite intressant. Ha det fint nu allihopa, så ses vi i nästa film. Hoj hoj, ha det gott!